Då ska jag sätta igång och taxa dem. Klar som jag är. Är det kanske så att herrarna har observatör från flottan i baksits? Ingen aning. Jag menar, vi behöver ju hålla koll på vilka filurer som sitter i våra plan. Det finns några fler än vanligt. Är det samma korsvind som förut? Nej, det är lite lägre. Okej, jag har full gas. Ja, och så drar alla. Full gas, broms på. Ja, så ska vi. Det är lite som en Warbird. Det är sidroder i starten på denna hela tiden. Så jag förstår ju att du inte gillar den om du måste hålla på och fippla med knappar. Alltså jag har ju bundit mina roder till hotas åtminstone. Så. Men jag kan ju säga så här, viljan att införskaffa pedaler ökar. Särskilt om du ska börja flyga helikopter också. Fast saken var den, jag tyckte ändå att med helikoptern så tyckte jag ändå att, eller i och för sig, det beror på hur mycket depression det faktiskt finns på den där helikoptern, huruvida jag behöver tänka, huruvida det blir någon stor skillnad. Men det får vi se. Alltså jag skulle älska att verkligen lära mig Hewin korrekt, för att jag tycker om Hewin. Det är bara det att jag vet inte fan hur mycket tålamod jag har för den. Och det är där problemet ligger. Jag och tålamod är inte vänner, vilket Pia-flickan antagligen är väldigt inte förvånad av att höra. Så, mission igång. Nu är jag uppåt. I vision igång också, eller ligger han full vid kontrollbordet och behöver väckas? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte hört något från honom. Jag går upp 280 ungefär. Du vet den där tysta, starka norrländska typen? Ja, flygplanet är i alla fall helt. Men det som kommer ut i radion låter inte så där jättelovande. Nej. Jag går ner lite på till 90% här så kanske han hinner kapp också. Ja, så vi ska där har jag. Vi ska rakt fram också så. Det är ganska mycket som kan försvinna bakom den där gun-camera-grejen där. Ja. Har du kollat på den lilla dataplotten? Så, klaffar upp. Shuru stannar på lite lägre höjd. Vadå, trivs du inte här uppe? Jag hade tänkt att dyka upp vid målområdet ungefär samtidigt som er, så då tror jag att det är bättre att helt enkelt. Ja, vi ligger bara på drygt 6,5. Ja, planar ut här ungefär. Jag har uppfattat. Oh, där. Ja, det ser jag. Master arms på. Dikta på. Fart.
5 ungefär. Ja, vad sa du? 285 knop ungefär. Aha. Eller insikten för markmål. Byter kurs till 283. Så jag går lite höger. Ja, ja. Jag har fortfarande inte trimmat ordentligt. Nej, det tog... Jag fick precis min kärra intrimmad. Och det kom... Det säger... Jag misstänker att... det är famous last words på den punkten. Att det kan vara så att den inte ja, är... Ja, vi passerar den cherbuanska flottan där. Jag har fattat. Den ligger på våran... höger sida. Klockan 3. Shooter bekräftar två fartyg bredvid varandra. De verkar vara undergång. Nu är de inte glitchade i alla fall. Mr. Arm. Just. Vad står han på? Köttbåda är på. Ser du? Jag får komma upp lite över vingen. Så ja. Ni vinkar bägge två. Hur ska vi lägga upp patrullområdena nu då, så vi täcker in allting? Ska vi bara lägga oss i ett varv runt och så ta nästan alla, eller? Alltså, jag tyckte det fungerade rätt bra förra gången faktiskt. För vi lyckades ju faktiskt reagera i tid. Det var lite grann så jag upptäckte när jag var ensam, då... Då flög jag som rund hela banan så att säga. Men ja, vi får se. Vi kan ju se lite grann hur fartygen är ansamlade också. Här är vi framme nu. Jag ser
två flottans fartyg österut här också, rakt framför mig under min nos. Jag börjar ligga. Ja. Får upp farten lite. En av hankatterna landade precis och vi får telemetri från Ellison. Hankatt 2 på väg in. Kalla på bollen! Han plockade mitten av wiren. Number 3. Datorn kan minsann den. Lavan i sikte. Ja, vi har flygfältet våran klockan 3 ungefär. Jag kör du kvitterar. Har flygfältet min klockan 2. Shooter har egna örlogsfartyg i sikte tillsammans med en supertanker. Och har Freja klockan, min klockan 12, så jag dyker ner och börjar patrullbana. Gör så. Jag flyger moturs. Okej, okay. Jag följer med så länge. Jag kommer också börja moturs patrullering så fort som jag har nått fram till platsen. Jag har lite kvar, men jag ser dem där borta. Så. Ja, men någon måste ju, vi får ju inte ligga i fas att alla är på samma ställe samtidigt kanske. Nej, men ja. Precis. Men det tror jag inte. Vänster. Jag tror att jag tror inte det kommer vara ett problem i alla fall. Så om ni går in i patrullbanan nu så borde jag dyka upp i patrullbanan ungefär samtidigt som ni är på den andra änden. Precis. Ja, jag går mot jag gasar mot, lite för att bekräfta att så blir fallet också. Det finns liksom ingen anledning att spara på bränslet just nu. Vi ask svänger baka. Men jag går också mot ur. Ja, Frigga ser clean ut. Clean oil. Precis. Om bara Miljöpartiet visste vad vi gjorde här nere. Det är en som är ganska nära. Den här är rätt nära. Fan, ja. Freja. De är ganska nära allihop. Jag har en som är på väg rakt mot Loke, men utanför zonen. Okej. Okay. Jag går mot Embla.
Vilken var Loke nu igen? Den som är hörnet typ. Den som är längst västerut. Okej. Okay. De två norra är ju från öster till väst då. Ja, Freja och Frigga. De har... Ja, Freja och Ask står visst den här, men ja. Eller nej, det är kanske bara jag som har fel på... nevermind. FD-kartan ger inte klara besked i alla fall, men... Då kan du ta upp... Ja. De norra... Lavan ligger yes, norr Freja. Om... Yes, då har jag dem. Jag tittar på briefingkartan. Så. Men då går jag mot Loke då, så får vi se vad som finns där. Jag har också visuellt på en FN-helikopter i luftrummet. Kan vara en idé att vi inte skjuter på den här gången. Liksom bara en tanke. Jag rundar Ask. Shooter går då och tar en närmare titt på fartyget som är raka vägen mot Loke då. Men jag tror att kursen inte är helt rakt på, men det är svårt att avgöra från den här vinkeln. Jag passerar Ask snart. Tror jag va? Nej. Det är... Hemla. Passerar Freja. Målet är ett större torrlastfartyg, men jag skulle gissa... Jag kan inte se något tecken på att någonting skulle vara fel direkt. Men det är fortfarande på väg i princip rakt mot Loke, så det kan vara värt att hålla ett öga på. De har inte styrt undan när jag körde överflygning dock. Jag flyger över och fäller en varningsraket helt enkelt. Hur är det jag som drabbas av de här glitcharna? Båtar bara hoppar dit och försvinner. Särskilt när man precis har dem i utkanten av synfältet. Det var intressant. Varför har du de glitcharna helt plötsligt? Alltså jag är osäker på det här fartyget. Det ändrar inte kurs. Vilken rigg går den mot? Loke. Loke. Ja, den är väl inte riktigt inom en sjömil än, va? Nej, och det är det som gör mig väldigt, väldigt tveksam också. Shooter har ögon på båten. Han ligger i rak kurs mot oljeplattformen. Det är inte någon tvekan om saken. Jag har fartyget i sikte. Han är fortfarande ganska långt ut, men när han går mot plattformen. Fortsätt hålla koll på resten av plattformarna också, ja. Så att det här inte är... Någonting som är gjort för att ta vår uppmärksamhet också. Okej,
Jag går vidare mot Embla. Fortfarande inga tecken på att det där fartyget kommer att ändra kurs. Testa jag en low pass igen. Okej. Okay. Nu är jag på gränsen. Helt klart på gränsen. Jag gör en low pass. Om inte det funkar så... Går jag in för anfall efter. Det brinner borta österut. Någonting. Jag ser också det. Han girar undan. Jag ser det igen, fartyget girar undan. Så dags att göra det nu med tanke på att vi liksom inte har varit diskreta med vår närvaro här direkt. Tjuror återupptar patrullbana med sols. Men jag kan bekräfta att han absolut har svängt undan nu. Jag går mot Freja. Ja, jag ligger på Freja nu. Hello. Hej, Kai. Hello, Brie. Ah. Jag får i sikte. Det är en här ute som glitchar lite grann fortfarande. Ja. Han håller på att svänga undan där. Ja, han verkar vända. Det är lite lömskt. Det är det. Tjur går lågt över två båtar som ligger farligt nära varandra skulle jag säga. Vad är det för liten gynnare då? Ser du den som du gick rakt mot en Airfix nu? Lite mindre prån.
Men han är inte ens nära, men jag tänkte han har konstig kurs. Alltså, det känns... Alltså, på min... Ja, på din... Är det bara jag, eller är det så att alla båtarna här har väldigt konstig kurs? Liksom, varför ska så många segla så nära ett gäng oljeplattformar? Det känns som att de borde segla längre ut i bukten. Ja, men de kommer ju från hamnarna här, eller på väg till hamnarna. Det är ju internationellt vatten och sånt. I still call shenanigans. Tycker det är en som ser väldigt nära ut uppe vid... Vilken är det där? Är det M-blöjan? Ja, jag går dit direkt. Jag vet inte om det är en där, jag ska se. Det är en som vänder in mot Frigga nu. Ser ni det? Jag ska se. Uppfattat. Ja, det kanske var Shooter det. Svarar Frigga. Den vänder från passerande kurs till en kurs rakt mot. Shooter har visuellt. Ja, visuellt. Shooter ja, är redo för anfall. Jag går också in för anfall. Okej, hur många sekunder är ni ifrån? Jag kan göra en low pass framför bryggan på han först. Jag kanske 10 sekunder från anfall. Ja. Sekunder. Jag har inte sett... Ja, jag ser det. Jag har visst helt på Shooter dig. Bryter. Consider yourself warned, motherfucker. Nej, jag skjuter. Jaha, jag hade... Det jag hade visuellt på var tydligen Airfix, inte Vision. Shooter går in. Han har inte stannat, jag ser det igen, han har inte stannat. Ja, jag sköt inte en full podd. Så det är lite kvar lite. Shooters raketer fungerar inte riktigt, ni får ta hand om det. Jag går in igen. Jag ska kolla vad det är jag har fuckat upp nu. Jag står till läge. Jag tar det, jag cirklar ovanför. Yes, Shura har fått sina raketer att funka. Men jag väntar och ser. Mogson, vi är ett PMC-bolag som just nu har blivit anställda av Carl Bleed att skydda dessa oljeplattformar. Är du redo att ta skott, Jonathan? Jag tar skott. Jag kommer in lite för lågt, men det får bli så. Goda träffar i målet. Men han stannar inte. Nej. Jag kommer in för ett akananfall. Jag går också in från andra hållet. Nu är den borta. Okej, bra. Tror du att den vänder? Inte för mig. För mig ligger han fortfarande kvar och brinner. Shooter ligger fortfarande i, eller återgår till patrullbana. Shooter är okej med bränsle. Hur ser det ut med ammunition då? Jag skulle gissa på mer än hälften, så jag är okej. Ja, mer än hälften.
Shooter på och återupptar patrullbana mot oss. Yes. Jag kan gå direkt mot de södra plattformarna här, så jag vill lämna dem lite väl obevakade eller lite väl länge. Den ser clean ut. Den ser clean ut. Gick ur Askist. Jag kan bekräfta att det här ser också väldigt clean ut. Hade du inga raketer, Airfix? Jo då. Du bara sparar dem. Yes. Okej, bra. Jag tänkte om ni hade tagit träffat något, så var det kanske inte så mycket kvar att göra. Nej. Det var ju rätt. Killstil. Ser ett fartyg som visserligen inte ligger på kurs mot en av oljeplattformarna, men ligger fasligt nära. Vilken plattform då? Helikopter lågt vid Ask. En egen helikopter. En som evakuerar. Okej. Okay. Jag ser en MI-8. Ja. Bekräftar att fartyg som gick nära egen plattform är på kurs därifrån. Bra. Vilket vi precis har lärt oss inte betyder så där jättemycket. MI 8 galore här. Jo, jag ser det. Väldigt många av dem. Och så nu... det där kan ju vara värt en titt. Bland... det kan finnas en katt bland hermelinerna. Inkommande helikopter, jag tar en titt på den. Gör det. Frigga och Loke ser clean ut. Inkommande helikopter är grönmålad UH-1 Huey. Ser det inte ut som det finns några vapenbalkar eller... där ombord. Kan vara ytterligare en evakueringshelikopter. Men varför är det inte en MI-8 då? Ah, ja. Shooter rapporterar god bränsleekonomi. Ligger på 5 av 8. Ja, jag puttrar på typ 89% hela tiden här, så. Vänta. Är det inte det ett klassiskt lite bekymmer vi har med att bränsletankar inte rapporterar in rätt siffror? Jo, det brukar funka för oss andra. Där! Jag har ett fartyg som verkar vara på precis raka vägen på vägen mot en oljeplattform. Större fartyg, ser ut som en tanker. Vilken plattform?
Den som ligger... Jag har glömt bort vad den heter. Men den... Det är ett torr lastfartyg. Jag kör väldigt nära varning. Det är den... Om du tänker er flygbasön. Eller så är det den som ligger längst... Om flygbasön är uppåt så är det den som ligger vid ena hörnet nere till höger. Ja, där jag ser. Jag har visst. Jag går in för anfall. Det är den jag borde se den här från, men jag gör inte det. Den har väl glitchat ja. Där. Fast den är inte så stor. Jag tyckte det verkar vara en mindre båt. Det är en mindre båt, men den är fortfarande stor nog att göra skada. Ja, men den glitchade på grann också för mig. Sjur, du går in. Va? Shooters raketer strejkade återigen. Jag får gasa och gå in igen. Jag går in för anfall. Men det var en brytare som inte dog där den skulle helt enkelt. Kommer det här ens att registrera träffar? Det är frågan. Vi får hoppas så, jag ser det. Nej. Jag tror inte du gör det. Där, jag har kontakt med båten. Träff! Ja, fast det registreras inte hos mig. Jag ser ingenting. Jag såg en explosion ombord i alla fall. Jag går in. Gå in, ja. Tror jag byter till kanoner. Men, vad är det nu för fel? Varför vill mina raketer inte funka? Och jag vet att de inte är slut. Jag är en idiot. Så. Sådär. Jag hade inte bytt till de yttre balkarna och det måste jag göra manuellt. Nej, jag får inga träffar för att den är inte där. Jävla glitchspel. Jag har... Nu ser jag den. Jag ska testa en grej. Jag har kanonen nu. Nu ser jag den inte. Nu ser jag den. Ja, precis. Det är... Välkommen till min värld. Schrödingers... Ja, fast du borde ju se den. Nej, jag ser den inte. Shooter tror att han fick in... Nej, han rör sig fortfarande. Jag ska se om jag inte kan få in ytterligare träffar innan... Det är så knäppt när man ser liksom bogsvallet där. Men... Ja. Ja. Inga mer uppdrag med fartyg i alla fall. De verkar vara jävligt glitchiga. Ja, alltså jag hörde någon säga att de var... Shooter har slut på raketer. Ja, det är... Ja, raketer. Jag byter till raketer. Men de registreras ju inte så. Shooter går in när jag kan, men jag tror misstänker att det kommer vara för sent. Jag tror inte jag kommer... Det kommer... kunna klara av det här innan... Nej, den kolliderar nu typ. Satan. Han går precis förbi. Han missade. Fan, nu ser jag den ju. Han missade oljeplattformen. Han har precis gått förbi oljeplattformen. Fan vad det glitchar. Ja, det tror det. Nu ska vi se. Shooter låg dessutom i fel bana för automatkanon, så... Här försvann han igen. Där, nu. Nej, försvann han igen. Ja, men det är jävla. Kom igen. Jag hatar att vara den, men fartyget kanske inte är ett hot längre. Det kan vara så att raketerna har träffat bryggan och slagit ut besättningen så att de inte längre är manöverförbara. Ja. Jag har nästan slut på raketer, eller jag har inte riktigt. Shooter går in med Akan. Jag tror jag går mot Lavanna och laddar om. Gör så. Där fick den jäveln. Han brinner. Bra.
Han har inte stannat, men han brinner i alla fall. Airfix, vad är din vapensituation? Två poddar full, kanonen okänt. Okej, för jag tror att jag borde följa Visions råd och helt enkelt bara... Ja. Gå och ladda om, för jag har tomma kapslar. Jag har en tanke här som svänger in mot en... mot en precis just nu. Tur du har två fulla poddar, eller fyra fulla poddar. Två poddar har jag fulla. Jag lämnar det här brinnande fartyget i fred. Han kommer fortsätta brinna. Vart har du tanken någonstans? Freja. Jag har honom. Åh, det är så jävla glitchare! Inga fler fartyg var jag. Hej, Detriment och Sumus. Men då vet vi i alla fall att det inte är hostingen det är fel på. Ja. Det är någon sån här multiplayer-grej helt enkelt. Kanske för mycket fartyg. Kan vara. Shuro går in med Akan. Jag vet inte hur mycket jag har kvar, så han får den sista kärleken jag har att bjuda på. Nej, det här var tom. Shooter är officiellt tom på alla vapen. Ja, jag ser honom inte, så jag kan inte skjuta. Jag ser bara bogsvallet. Vi har haft det här problemet en gång tidigare när vi körde något uppdrag. När vi skulle jaga småbåtar. Ja, det var så. Ja, fast småbåtarna tyckte jag ändå det made sense, så att säga. Eftersom småbåtarna... Jo, för att de försvann i vågsvallet. Men det var nog en sån här glitch säkert. Jo, men alltså, det var, jag rapporterade in den glitchen då, men nej. Du ligger rakt på. Du ligger rakt på. Yes, I know. Jag har dem i siktet. Goda träffar i målet. Ingen träff, ingen skada gjord. Hur går det för dig med landningen, Vision? Det går bra, men det är på väg. Jag har sån här damage report på, jag får ingen feedback. Detriment och Sumus var ute och sprang och spydde bakom syrenhäck. Bra kväll. Ja, det är bättre än vad löparna här på Lidingö gör i buskarna i alla fall. Ja, jag skjuter Akan och jag får inte heller in någon, några träffpoäng på den. Vi kan väl enas om att alla glitchade fartyg som har träffats av raketer är att anse som förstörda i canon i alla fall. Ja, jag har slut på ammo. Jag går in på final nu. Shooter är också på väg in mot... vi är sämst på att tajma... Vad var det min... Varför jag gör det? Därför att jag tycker det är kul. Vi är verkligen sämst på att tajma... Ja, men det är därför vi skulle varit fyra, liksom. Jo, så att vi hade haft liksom rotepar som kunde avlösa varandra. Precis. Som det är nu så hade man egentligen fått åka, så fort man har förbrukat något vapen så får man åka och byta liksom. Mogson, det är så här enkelt. Jag tycker DCS-planen är väldigt fina att titta på. Jag gillar att titta på flygplan. Så därför blir det väldigt mycket 3D-personskamera. Väldigt mycket glory shots helt enkelt. Ska man bara hantera sidvinden här då? Den är ju lite... Den ska tydligen vara lite bättre nu i alla fall. Så, klaffar! Ställer om trim för att kompensera för klaffarna. Fan. Jag är nere. Du och ett gäng MI-8-or. Shooter fäller landningsställan.
Men som sagt, då vet vi att Erik kan fortsätta hosta utan fruktan i framtiden, helt enkelt. Ja, men det verkar som vi fick tanken på något vis, för att oljeplattformen är ju kvar. Eller så registrerar... Jag ser en brand i och för sig, men jag tror att det är fartyget vi som missade... Ja, det är fartyget vi sköt. Ah, ja, men då får vi skynda sig till att ladda och... Jag laddar snart här. Jag går av banan här då. Kan ha varit lite väl aggressivt att få på luftbromsarna så här långt ut, men... Jag har ett fartyg på väg in mot Frigga. Unable. Unable. Jag är strax omladdad. Okej, jag ska göra mitt bästa att komma bort från banan så fort som möjligt. Så att min gode herre kan komma upp och anfalla så fort som möjligt då. Jag är klar, jag går ut igen. Jag uppfattar att jag landar precis nu, så... Okej, ja... Jag landar vänster. Ja. Vi går till banänden. Vem är där? Tror inte du... Ja, där är du. Okej. Okay. All right. Ja, men då går jag ut nu på banan. Gör så. Jag kommer helt enkelt bara rulla till banänden. Där, så länge du inte behöver hela banan, så... Shure ligger nu till höger om banan, bara så du vet det. Ja, jag går iväg. Följ oss. Ja, kul. Jag fortsätter rulla till så att jag verkligen hamnar vid slutet av banan också. Det kan ju bli en loggsniff över dig. Vi ska se. 100 knop snart. 100. Klaffar till startposition. Ja, du kommer passera mig, så jag står ju så. Jajamän. Gott. Min totala bränsle var 37%, så nu ska vi fylla på allt det där. Request refueling. Men vad fan, fick jag ingen soppa? Jag drog ju upp i sliden där. Copy. Alltså, jag tror det är vingtankarna som strular för dig, ja. Tror jag. Därför att när jag tankade om förra gången så hade jag problem med... högsta fart till Airfix Vision. Jajamän. Och Airfix, om du vill så kan du... Airfix, jag tror vi har ett till fartyg på väg mot en oljeplattform bakom dig. Eller har han... Nej, det där är fartyget vi skadsköt, tror jag, som ligger still. Fan, det där... Det som är på väg mot Frigga. Bara några hundratals meter kvar. Yes. Min omtankning är klar, så du kan återvända till basen. Så jag kan... Okej.
Arming complete. Åh, vad långt det är. Rearming är complete för mig. Hoppas jag i alla fall, jag ska bara dubbelkolla. Ja. Airfix, kom inte in för final riktigt ännu, för jag vänder och startar liksom. Jag kurvar ovanför Frigga här. Har du en båt på väg mot den eller? Ja, den är några meter ifrån nu. Men jag kanske missar också. Ja. Jag tror att det är så här att den faktiskt väjer. Just det, när jag körde en spelare så gick de rakt på honom. Fast den där bo var så nära så han borde ha triggat. Vi kan ju ha in-game förklaringen att att träffar har slagit ut besättningen helt enkelt. Ja. Shooter är i luften. Full speed to Miramar. Och där var klaffan av fel håll, vilket var väldigt pinsamt. Ja. Ja, nu får du ha koll vision för nu sticker jag. Ja. Shooter är också på väg upp igen. Ja, det kommer vision på henne. Jag vet inte, precis. Men. Ja. Det ser ut som att det brinner fortfarande där borta. Är det någon som har gått in i en plattform? Jag tror att det ser ut som att det är en av plattformarna som brinner. Vilken av dem? Som Embla, va? Jag skulle också säga att det är brinner på Embla. Som är längst ut. Inget fartyg här i alla fall. Inget fartyg vi friggar. Konstigt. Ja, det har passerat. Ja, men inte ens långt från. Nej, men det var ett glitchfartyg så att jag såg bara kölvatten. Embla brinner i alla fall. Det var ju tråkigt. Jaha, det där då. Vad heter den? Rejan, det fanns inte den där. Embla. Är det Loke var det som brann? Förlåt, Loke brann. Shooter är ungefär halvvägs på väg in i tillbaka. Så startar du inte ensam längre i alla fall. Alltså synd att jag inte fick soppa. Men jag har 500 kilo. Eller ja. Love on traffic. Airfix final. Vänta, jag har någonting här. Ja, nu glitchar det. Men den där går på kurs. Från. Det ligger still. Det kan antagligen vara det fartyg som vi skadsköt tidigare. Säkert. Ja, det ligger still mitt på. Ja, alltså, jag lovar att det där är ett fartyg vi kommer svära en hel del över. För det kommer nog vara en föremål för en hel del false IDs. Har ett fartyg... Ja, just det. Det är... Och dessutom kommer vi vara rädda för att rapportera in precis det fartyget också. Men nu såg... Jag skulle precis rapportera in
fan också, det var någonting som flög där. Och sen så bara, ja men, och så insåg jag att herregud, det var ju faktiskt vänta, där har vi någonting. Ja, du, den där va. Jag går mot den. Om det är den jag tror. Ja, jag fast den ser ut att vara på väg bort. Den med. Jag ska kolla. Nej, den där går mot. Men fan. Nej, han går bort. Eller rapporterar vi in samma? Jag vet inte. Nu tappar jag bort den. Jag går in lågsniff på den här jäveln. Nej, den går bort just det. Fast han... Ja, han går bort. Såvida han inte väjer in så... Han är nära. Jag kan sätta ett varningsskott. Slösa inte med ammunitionen, såvida inte. Vänta, nej. Alltså man blir så paranoid. Erik, din jävel. Vi är ju jätteparanoida här över minsta lilla fartyg. Vilket kanske inte är så konstigt när två av dem har försökt krascha in i oljeplattformen och ett tredje uppenbarligen har lyckats. Jag antar förresten att vi får en rapport när uppdraget är att anse som slutfört, så att vi inte liksom glider runt här i all evighet. Ja. Loki brinner bra. Det verkar som en av jagarna har tagit en träff förresten. Ja, så har det varit något sjöslag ute i... brann ju tidigare också. Jag tror det var någon båt som krockade med en annan båt faktiskt. Det är en båtlåt. Jag är ju snart bingo. Men Erik kan komma tillbaka. Jag kan vara här tills Erik är tillbaka. Jag uppskattar. Men visst är det så. Jag måste alltså rent... tömma, alltså plocka bort tankarna och sätta dit nya, va? Ja. Här har du ytterligare en bra anledning till externa views. För övrigt. Folk som hatar på externa views hatar skönhet. Undrar om vi måste sänka det här trasiga spökskeppet som bara ligger still. Det tror jag inte. Nej, det får kustbevakningen ta hand om, eller flottan. Eftersom flottan kommer väl bara vara tacksamma om de får använda sina dyra sjömålsrobotar mot någonting för en gångs skull. Det är ungefär... never mind. Jo, vi passerar ungefär en timme sen take-off. Jag har fattat. Vi kommer veta när uppdraget är klart. Det anade jag också. Jag insåg också att jag hade legat på full kräm under hela patrullrundan. Det känns som att det inte riktigt är nödvändigt att jag faktiskt kan sakta ner lite.
Men du är on station, va? Jag är on station. Ja. Undrar om jag ska ta... Har du lyft, Erik? Jag försöker få tipptankarna fulla. Jag har tagit bort dem och tagit rearming. Jag har tagit på dem och tagit rearming. Fan, funkar inte. Jo, vänta, nu. Nu. Okej. Okay. Du har inte missat någonting förutom att Erik har slagit på och slagit av saker. I hopp om att få det att funka. Så. Ja. Skit i det. Vad gnällde markpersonalen över dig, eller? Ja. Det var ett "Hey, what are you doing?" gnäll. Vet de inte det vid det här laget? Vänta. Vad har vi där? Det ser visserligen ut som att han är på väg bort, men... Jag vill ändå ta en titt. Han verkar ändå vara innanför inclusion zonen. Vilken plattform? Flyga. Men jag, du behöver inte gå dit, utan jag, wow. Jag tar en titt på det helt enkelt så. Det är också någon som är väldigt på väg mot någon av de andra. Men han är definitivt på väg bort, så jag kör en hard sväng och tar en titt på killen som är på väg mot exclusion zonen på och se den här Asa eller Ask Beatrice Ask. Jag fick feedback. Nej, förlåt. Då vänder jag mot Lavan. Jag har 3-3-5-4 i bränsle. 3-3-4. Jag har fått. Uh-oh, vad var det? Det var ju bara jag som avslutade fartyget så att vi inte missidentifierar det fler gånger. Det krävde bara en eller två raketsalvor, så det var en god uppoffring. Jag ser flottan checka gossar och börjar närma sig. Det är jag också, men jag ser också fartyg som fortfarande är nära oljeplattformarna. Jag ska testa landa på andra håll. Shooter har någonting vid horisonten som ser ut att vara ett hangarfartyg. Flyg inte nära och skjut inte mot det. Jag hade inte tänkt att skjuta mot ett hangarfartyg, men tack för varningen. Det exploderar någonting ute i havs. Shudo har inte visuellt. Det är inte oljeplattformen som gick i vattnet då? Nej, det här var söder om oljeplattformen. Shudo har inte visuellt på någon explosion. Jag har en ubåt som går rakt emot en av plattformarna.
Oj. Vilken plattform? Ja, det vill säga, jag ser bara vågsvall. Ask. Den mest sydöstra. Jag fattar att Shooter vänder och går mot ask. Yes, Shooter har visuellt på fartyget. Går in med raketer. Jag tänker inte slösa tid med en varning, med varningsskott eller varningsflyover den här gången. Jag tar skottet rakt av. Uppfattat. Om de kör rakt mot en oljeplattform efter att de sett vad som har hänt här omkring, då är de, då är de självmordsbenägna. Ja, varningsskottet sköt för en timme sen typ. Mission final. Okej. Yes. Ja, men jag landar ändå på Lavan. Jag litar inte på att de kan stoppa det där fartyget i tid. Jag har jag har flera raketer och jag tänker sänka dem. Attention IDN Sultan Omar Sharif. We will finish the job with this vessel. We do not trust your vessels to be accurate this close to the oil platform. Over. Det är ingen snygg landning. Fan vad min, alltså det känns som mina raketer inte gör så där jättemycket nytta mot den där saken, men jag går in igen. Ja, jag ser den inte ens. Du träffar i alla fall. Det är alltid något. Jag har ju Akan också så. Yes, mina raketer är slut. Shooter går in för automatkanon. Fartyget har stannat. Jag säger det igen, fartyget har stannat. Så någonting har vi i alla fall gjort rätt med det. Nu ser jag det. Du ser. Jag går in med raketer. Vänta, jag tar en Akan. Shooter bekräftar sänkning. Så jag gör så här. Verkar som vi har helikoptrar på väg in också. Blackhawks. Eller Seahawks i det här fallet. Ja, de kommer då från flottan där. Yes, Shooter har bränsle för att sticka raka vägen hem. Jag tankar fullt nu. Ja, jag fixar gott om bränsle. Ska vi joina upp Shooter eller? Ja, så det är frågan det. Jag känner mig ju fri. Jag ligger här borta så. Om du vill joina upp på mig så är det bara att göra det. Ja, jag ligger här. Här ligger jag. Här borta. Ah, förlåt. Jag trodde du såg mig. Är jag din klockan ett, eller? Nej, du är min... jag borde ligga din klockan 10 nedanför dig. Okej, okay. Ja, men jag ligger lågt klockan 6. Det gör du inte. Du ligger ovanför mig, sa jag ju. Och se nu här. Yes, och så är det typ bara rakt fram så. Vision, hur går det för dig? Ja, jag har fått stoppa och vapen. Jag tänkte starta nu. Bra, då slipper vi en transportflygning med vapen därifrån i alla fall. Nej, fan.
Hello, Hardinko. This is a bit of a Swedish stream since it's the 37th flying, just so you know that. The 37th being, of course, these mad fellows and myself that for some reason managed to fly stuff. That is about as accurate as a description I can give about the actions of the 37th. Okej, jag kör Balls to the Walls då, så kanske det inte går för långsamt för dig. Alltså jag har inte full gas, men jag kan slå på full gas om han vill. Nej, jag bara tänker så att du inte trillar ner från luften medan du försöker ligga på min vinge eller något. Jag försöker inte ligga på din vinge, jag försöker flyga hem och ta lite kvällste. Kvällste och ostmacka. Ja, ja, men vi flyger formation naturligtvis, kom igen nu. Alltså om vi ska flyga formation så är det lite konstigt att du helt enkelt bara bestämmer dig för att sticka 50 sjömil bort, men okej, vi prövar. Ja, men du låg ju för fan bredvid mig nyss. Nej, det gjorde jag inte. Du svepte fullständigt förbi mig. Därför att återigen, du låg högre upp än vad jag gjorde. Hur går det för vision? Jag låg bredvid dig ett tag eller vad? Vision verkar ha fortfarande så på marken i alla fall så. Ja, jag får nöja mig med det där. Jag tar mig hem med det där. Jag byter till de andra tankarna. Alltså, Detrimento Sumus, DM som man får på Twitter är jäkligt suspekta. Och det säger jag eftersom jag är en Twitter-tråd med resten av 37. Så jag tror att det är lite ömsesidigt på den punkten i och för sig. Jag ska försöka att inte mobba mina flottillkamrater allt för mycket. Men jag gör det med kärlek. Nu har jag soppa. Har du soppa? Är det ärtsoppa? Yes. Är det pannkakor? Är det fläsk? Är det torsdag? Vänta tills jag fick så fick att jag har automatkanonen kvar. Nej, på tal om det, vi ska faktiskt göra sådär så att Airfix känner sig trygg och säker. Vi börjar komma in i civiliserat luftrum och då duger det inte att komma in med skarpladdade vapen. Detrimento Sumus, kan jag också få flyga med din drönare? Jag vill väldigt gärna flyga med just den drönaren. Det vore väldigt trevligt. Vilken drönare? Helikopter 15! jag vet inte om du vet om det här Detrimento Sumus, men Master Arms, ett svenskt flyg... Pia-flickan, det är helikopter. Master Arms, ett svenskt flygar-community som jag hänger med, men inte flyger med. Stor skillnad där. De hade en meet i Linköping och då så hade de faktiskt guidad visning på helikopterflottiljen och då fick de flyga helikopter 16 och jag är så jävla avundsjuk. Jag har aldrig flugit med helikopter och flyga med just helikopter 16, det är lite av en barndomsdröm om jag får vara sån. Ja, det är bäst, trevligt. Inte som helikopter 9. Nu ska vi inte diskriminera, det finns egentligen inga tråkiga helikoptrar i flygvapnet. Inte ens historiskt. Nej, inte sen de skrotade helikopter 5.
Fast helikopter 4 är ju odödlig i sammanhanget. Hej Airfix. Hallå. Åh nej, nu är det solen igång också. Fan, och så hem innan det marknar. Jag insåg precis att jag har precis jättefel inflygningsbana här, så Airfix får ursäkta att jag svänger lite. Aldrig trimmat ner anläggningen så mycket som när de var på besök. Vad innebär att trimma ner anläggningen? Det är typ låsa in allting som är farligt. Sätta skumgummi på huvudramen och sånt där. Jo, det låter som dem. Sätta på oändligt med böcker. Oändligt med bränsle. Var det du skulle säga? Det är sån här babysitterfunktioner. Sjur svänger in mot startbanan. Ja, jag ser det. Går lite snabbare nu. Jag tror fem pickar upp snart. Det vill säga, ni tog bort allting som skulle kunna vara känsligt om jag fattade dig rätt efter Mentosumus. Så var det. Nåväl, det gör mig i alla fall lite bättre till mods över att ha missat träffen hos Linköping. Det hade varit väldigt tråkigt att vara i sällskap med ett gäng som har... De kommer med det ryktet. Ska vi ta varsin startbana eller? Visst. Jag tar den till vänster, du tar den till höger då. Ja. Luftbromsar. Ska du landa i vattnet och ro in till land eller? Nej då. Luftbromsarna är inte lika brutala på L9 som den är på 3T9. Varför ska jag landa utan att använda luftbroms? Landningsklaffar. Landningsställ. Hur går det för dig, Vision? Jag är på väg. Jag har en helikopter på ingående också, men jag landar efter dig då, Vision, på, eller... Nej. Efter Airfix menar jag, på samma bana. Då säger bara höger eller vänster.
Okej, okay, jag lägger mig högerfilen. Lägger mig vänster. Jag är inte så bråttom ner, jag kommer gå ner någonstans mitt på. Jag har fattat. Försöker du passera bilvägen? Angle of attack. Angle of attack. Åh, där var jag nere. Vänster eller höger? På höger sida. På höger bana, på höger sida. Det står tydligen helikoptrar och fånar sig över vänstra banan. Shooter är på marken. Det är bra med den där vindstruten, för nu ser man ungefär vad det är man ska svänga in när ljuset är lite dåligt. Jep. Det var någon som var väldigt dålig på att landa. Ja, han verkade sakna både landningsställ och... Jag vet inte vad. Vi kan ta det i DM sen, Detrimental Summers. Skicka mig bara ett DM så kan jag ge detaljerna där. På Twitter alltså. Mission på bas, gå mot final. Shooter är av banan. Alltså om jag fattade det hela rätt så var det stor tveksamhet om de skulle kunna hänga med och flyga. Jag tror att det rent av kan vara så att det följer inom ramen som av en övningsflygning, så var de övningslast så att säga. Så det är möjligt att det inte räknades som en civil flygning på det viset. Jag var inte där, jag arrangerade ingenting, så jag vet inte. Jag återuppger andrahandsuppgifter och... har sett bilder från själva flygningen då. Shooter har parkerats.